Rig. Det här är ett magiskt hål. Två nyfunna vänner i en värld av block, i en värld fylld av äventyr, en värld fylld av faror. Nej, nej, Bosse Lasse! Du är dålig! Du är dålig! Åh, oh, vad värdelöst det. Nu kommer jag dö. Ja, Whippets svärmor på besök. Nu kommer jag dö! Nu jävlar råtta! Ah, Whippet är så dålig! Du är dålig, Whippet! Det har flagnat. Oj, det var en kryp. Da! Nej! Hur skulle du, Whippet, beskriva kanalen? Alltså, det är en lugn och stilla kanal dit jag gärna tar mig tillflykt när jag vill slappna av och bara ta det med ro för en stund. Så, som oftast så spelar vi in avsnitt på kvällen där efter en hård arbetsdag på jobbet och då vill vi ha det lite lugnt. Men vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Ta det lugnt. Få inte panik. Andas. Jag vet vad du ska göra, men det blir inte... Nej, du får göra vad fan du vill. Du skulle ha glott. Nej. Jävlar! Exakt! Oj. Det är därför du ska säkra upp. Jag kastar den på dig! Låt inte se jävla nöjd. Åh, jävlar, där var han. Hej, hej. Fågel! Spräng! Åh, jävlar! Ja, grotta! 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 Ja. Jävlar! Figgen, hur är stämningen mellan dig och Whippet? Jag tycker att vi kommer bra överens och delar mer än gärna livserfarenheter. Ska jag berätta en sak för dig? Ja. Att skinka kommer inte från Quack Quack. Och berätta mer. Ja, skinka kommer från Nuffnuffnuff. Berätta mer. Nej, nu var det inte så mycket mer att berätta. Vi är ett bra team som tar hänsyn till varann. Ja, men titta upp då, ditt Greger. Jag ser bara trä. Jag är så rolig. Jävligt rolig. Ah! Jävlar! Jag högg fel block, gjorde jag. Man ska inte hugga det block man står på. Nej. Nej, bara tips sådär. Nej, alltså ingen av oss skulle någonsin drömma om att vara respektlös eller elaka mot varann. Kollar du nu vart portalen var? Håll käften! Ja, hej. Och med mig, Whippet. Ja, med din fula mössa. Nej, va? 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 En ful mössa har du så här. Jaha. Mm. Ja, den är fin. Ja. Varför har du gjort... Varför är det... Vad är det här för någonting? Ja, det var ju duktigt. Duktig du är, Fikon. Berättar allt det där. Kan du inte bara berätta att vi har olika serier, så som till exempel Maera, 90 GQ, Minigames och det är massa annat också. Jo, alltså jag skulle kunna ha gjort det, men du avbryter mig som vanligt, beter dig som något olämpligt. Nej, du, vi skiter i det. Vi lägger ner. Tack för kaffet. Hej då.